Jag ser på TV! Samson! Presidenten! Åh, jag kommer! Åh, jag kommer! Hello, Mr. Samson. Hello, sir, Mr. President. Welcome to the White House. Thank you very much, sir. America needs you to go to Republic of Georgia, inform Russia and spy for me. Yes, I will, sir. At your service, sir. Janet? Förfölj Hopper Samson och ta hans pistol. Yes, sir. Jag heter Hopper Samson. Jag är James Bond. Shuffleboff. James Bond, han dricker ju vodka martini. Det måste jag också ha. Ah. Hej, jag heter Janet McDonald. Hej, jag heter Hopper Samson. Får jag bjuda på ett glas champagne? Ja, tack. Ja. Nu ska jag ta hans pistol så jag kan skydda generalen. Tyvärr, jag kan inte bjuda på någon glas champagne. Vi ska landa nu. Nej.
Vad är det här? Nu ska jag köpa en nappflaska till generalen som tröst när jag övermannar honom. Ah, det här blir perfekt. Если на отчизну нагрянет беда, позовет солдата труба. Армия моя, ты на страже всегда, ты моя любовь и судьба. Halt! Här kommer du till. Mycket snack! Välkommen till Georgien. Då vet du nog varför jag är här. För att beslagta kärnvapenknapparna. Fort, Janet, ge hit pistol. Stopp, ge mig den där, annars skjuter jag. Ta den här som tröst. Nästa gång är jag inte lika snäll. Hasta la vista, baby. Nu ska jag ringa presidenten. Åh, är en soldat här. Presidenten? Ja, Hopper Samson här. Uppdraget slutfört. Mission completed. Åk tillbaka till USA omedelbart. Aye, sir. Mr. Samson, härmed tilldelar jag dig en medalj för att du räddade världen från den galna generalen. Tack, tack. Det här var så roligt, så skulle jag kunna göra en gång till. Tjuffeliboff. But who cares?
Morgonfolk.